mycket fint anfall av Helsingborg. Emil Kraft tar upp bollen, levererar till Mattias Lindström som upptäcker David Ackham, och han trycker in kvitteringen i den 45:e minuten. IFK Göteborg har spelat en fantastisk fotboll. Helsingborg har hämtat upp ett 0-2 underläge på 3 minuter, och Ackham, han noteras för sitt 7:e mål för säsongen. Tillställningen på Gamla Ullevi. Alvaro Santos slår fram bollen till David Ackham som tittar upp, och så trycker han till. Han gör sitt andra mål för kvällen, sitt 8:e totalt, och Helsingborg vinner det här toppmötet på Gamla Ullevi mot IFK Göteborg med 4 mål mot 2.